Vi vill skärpa synen på detta kring villkorlig frigivning. Vi vill gå ifrån synen som den är idag i stor utsträckning, att detta är någon slags allmän rättighet att få komma ut efter 2/3. Istället så vill vi att det här ska vara en förmån som man får förtjäna helt enkelt. Och vad är det du skulle vilja förändra? Idag är det så att det krävs egentligen ganska allvarlig misskötsel i anstalten för att man ska kunna förlänga så att säga vistelsetid i anstalten. Vi vill också se över de reglerna, men vi vill ju också kunna väga in risken för återfall i grov kriminalitet. Min ingång är den att om det finns en hög risk för återfall i grov kriminalitet, ja, då får man vara beredd att sitta tiden ut helt enkelt.